Lauelo. Lauelo. Nu är det fan, ja, nu är det en av höjdpunkterna på hela året, eller ja, det är ju, fan är det 2 år sedan det var Elmia nu. Men idag är vi på väg till Elmia. Det är torsdag idag, så vi ska åka dit redan på byggdagarna, planen, och filma lite som jag gjorde 2019. För då filmade jag också byggdagarna, och det var jävligt många av er som uppskattade det, och liksom få se hur det ser ut innan mässan öppnar, träffa alla byggare och se hur stressade de är, och ja, men det är lite så här, det är rätt god känsla att gå där inne utan massa folk. Förresten, jag hoppas ni gillar mitt nya intro, för att jag tror att jag har fixat nytt intro till denna filmen. Jag hoppas att jag har haft tid till det. Och i så fall, tack så mycket Emir för soundet. Han har hjälpt mig med hela ljudet och musiken till introt. Så tack så jättemycket. Ja, man kan tro det är tidig morgon för att vi är skittrötta båda två. Men det är faktiskt inte det. Vi är bara trötta i våra små hjärnor för att vi har försökt så här, komma på så att vi har allting med oss. Så vi inte har glömt någonting. Hela loopen är fullastad. Så nu är planen att vi ska filma så mycket vi pallar idag. Sen kommer ni få följa med hem till Prefs ikväll, för att vi ska sova där alla dagarna, eller ja, i alla fall fram tills på söndag är väl planen. Så honom kommer ni inte bli av med. Och så ska vi, jag måste få tag på Hassel och Padden när vi kommer till Elmia med, för att jag har inte fått mitt presspass hemskickat ännu. Så att planen är väl, hoppas jag, det går inte få tag på någon av dem för att båda två är så jävla upptagna nu. Men jag hoppas att jag ska hämta det på plats. Men nej, men det löser sig. Så vi ska, det är det första vi ska göra. Hämta presspass. Planen är väl att det blir en typ vlogg om dagen. Och sen blir det en jäkla massa intervjuer och lite montage och sånt på det som blir separata film. Det är väl typ det jag har tänkt nu. Vloggarna kommer inte bli sådär jättesönderredigerade. Det kommer inte bli något wow. Utan vi ska hålla vloggarna så att det blir en vlogg. Inget annat. Och då blir det från morgon till kväll. Är väl planen i alla fall. Så vi försöker hålla oss till det. Så ses vi på Elmia sen då. Hej. Hej. Det är sånt här jag aldrig gör i mina vloggar. För att jag tycker det är så jävla pinsamt. Men hundar bakom kameran tyckte tydligen att vi skulle filma nu. För att det ska ju vara en vlogg. Nu vloggar vi loss som fan. Nu är vi på Netanet. Nu ska vi handla. Okej. Nu ska vi handla minneskort. För att jag måste ha ett extra minneskort med mig. Ifall mitt 64 gig tar slut, så vill jag ha ett extra. Man vill inte stå på en mer och så bara, ha, då har jag inget minne. Så därför handlar vi det idag. För att det kommer vara fullspunkat med folk de kommande dagarna. Jag vet inte vad vi ska. Nej. Hallå. Och sån här, Mirica. Vad ska man haft? Ja, det var sån de pratade ju. Ja, Emil Lansius. Ja. Man steker allt möjligt. Skit. Det är billigt. 5 meter RGB för 299. Vi måste RGB-a loss lägenheten lite sånt. Nu har vi hittat. Vi har gått igenom hela internet. Det var här framme i kassorna, precis som jag sa. Jag tror jag ska ha ett 64 till. Faktiskt. Jag vill inte ha med sån adapter, för det känns B. Vilket är snabbast. 70 megabyte per sekund, 120, men då tar vi det då, för att det kostar för fan det är mycket. Ja, men det är typ sånt jag har idag. Det kör vi på. Det är taget. Är detta ännu snabbare? Nej, detta är fan snabbare. Vi kör på detta. Japp. Ja. Här, nu kör vi till Elmia. Eller, ja, det är precis här båten stinkar på. Jag tror jag har fått hår i kragen på den här tröjan som vi snaggade med. Vad gött. Skönt. Åh, vad skit i den här nu. Jag är fet, eller? Korvett. C8, den nya korvetten. Men nu ska vi parkera här. Press VIP, det är vi. Vi är press.
Jag lyckades faktiskt få tag på padden lite så här. Han svarade faktiskt på mässan, så det var schysst. Vi ska kunna gå in här på mässkontoret. Och jag har aldrig hämtat ut presspass så här, för att jag har fått det hemskickat. Men jag tror det är här. Om inte jag har helt jävla fel för mig. Entré väst. Vilket är entré syd då. Jag är så dålig. Man har varit på en miljon gånger, men jag kan fortfarande. Vi går runt och chansar, för där kommer vi inte igenom. För sen har vi så här VIP-parkering. Dova, så vi behöver inte parkera det, eller vi tar honom, Dova. Det är ju skönt. Snygga skor förresten. Ja visst, tack. Hopp, hopp. Jävla padde. Ha, fan. Han har inte hunnit lägga in det. Alltså jag fattar inte, det kan inte vara så stressigt eller? Nej, skojar. Det är lugnt, men vi löste den då. Jag hade ju konversationen som tur var, så nu har vi presspass. Så nu ska vi gå upp och parkera bilen där den ska vara. Nu har vi sån här bilpass. Och sen är det väl bara gå in då. Men jag vet inte om vi kommer in där uppe. Vi får se. Antingen, eller så får vi gå in här nere igen. Mm. Det märker vi. Nu har vi fan klarat av det jobbigaste. Typ nu är vi färdiga med allt. Allt jobbigt. Nu ska vi bara in och bara glida. Många man inte har träffat på väldigt länge. Så det ska bli kul. Stod precis och snackade med Kindvall, Rickard. Jag är med skitlänge sedan. Jag tror det är över 2 år sedan jag träffade honom. Så det, ja, det är kul. Mycket folk som man har saknat och som man inte har träffat på länge. Va? Du blir inte påcyklad va? Nej. Jag har ingen fönsterväv som funkar sådär jättesmidigt. Så nu ska vi se om jag hinner detta. Ja! Ja men det hinner vi. Tänk inte nu. Fan. Kör! Kör! Vi är klara. Ja, det här vi ska stå varje dag sen. Fattar vad skönt du alltid har parkeringen då. Ska vi gå in nu då? Japp. Trycka i oss en propad och lite sånt först. Nu har vi vår presspass. Uppmyggad. Och extra mygga här. Och jag kom på det. Jag kanske ska förklara. För det kan inte alla som vet vad ett presskort innebär. Och vad man har för förmåner med det. För det är faktiskt vissa som har frågat det nu när jag la ut på snabbt. Förmånerna med presspass är ju att man kommer in 2 timmar innan mässan öppnar. Varje dag. Så du kommer in 8:00. Mässan öppnar 10:00. Och man får stanna kvar efter mässan har stängt 2 timmar också. Vilket gör att man kan ju filma jävligt mycket när det inte är en massa folk på plats. Och det är ju väldigt skönt kan jag säga. För att då kan man köra alla lite längre intervjuer och sånt då. Man kan filma lite montage. Sen får man ju då den här som jag visade, pressparkeringen. Så man har alltid fri parkering. Du har fri entré. Och vi har även ett sånt här pressrum. Som vi kan, Pierre, som man kan gå undan i när man tycker det är lite jobbigt och man vill ta en paus och vara för sig själv lite. Så har vi ett eget rum som vi kan visa. Kallar Beamer. Se vad fan det är. Ja, det det händer mycket nu. Det lät bra, Pierre. Boxar är gett. Nej, så det är väl de förmånerna som jag kan komma på i alla fall som man har. Och det underlättar ju extremt mycket. Jag kan säga att jag kommer aldrig filma Elmia om inte jag har antingen presspass eller utställarpass. För det är väldigt omständigt. Alltså, det är skitsvårt att filma allting under tiden mässan har öppet och massa folk och grejer. Så, nu är vi inne. Så här ser det ut när folk håller på att jobba och ställa ut sina bilar. Det är skönt. Då kan man liksom kolla på när andra jobbar. Det är jävligt bra. Det är det bästa med att vara press. Att man kollar när alla andra jobbar istället. Det är jävligt skönt. Så nu ska vi faktiskt möta upp Mattias. Han är med här någonstans. Så vi ska se var han är. Undrar om man kan köpa Biltema-kurv här sen. Jag tror inte det. Autodude är dina favoriter ju. Jag tror Sonax är på detta hållet. Där är Sonax, vi ska dit. Jag känner inte igen dig längre. Ja, det är samma problem för mig. Så det,
Jag har mygga på mig. Vill du säga något? Vänta. Jag är svin. Ja, men det... Ska jag prata det? Ja. Hej. Hej Sam. Ja, går det bra? Jobbar du för fullt eller? Ja. Det ser ni, det är svitt ut. Så in i helvete. Mm. Det är han som pratar så bred skånska förresten. Nej. Nej. Så ser han ut. Ja, just det. Ja, utan täcka. Alltså, ja, men det ska vi inte vi kan inte visa. Jo, fan, film kommer ut om en vecka ju. Ja, ja, det är så. Ja, det är så. Jag har satt mig in i lastbilsyrket. Var detta som var GTR-en? GTR-en, alltså. Ja, den är GTR-en får mig där nere. Ja, okej. Ja. Så jag ställer ut GTR, men det är inte den jag bygger på, så det är lite, ja, det är lite förvirring. Ja. Vi får komma hit imorgon då, kolla vad det är för någonting som gömmer sig. Ja, ja, det får du göra. Mm. Jag är inte här då, men det är... just det, nej, du var sjuk. Jag kör torsdag och måndag. Jag är bara här när lite folk. Alltså, vi hinner bara träffa dig idag då. Ja, i så fall. Ja. Tråkigt. Då får vi ta lite off-cam också, så vi kan fula oss, ja, riktigt. Ja, det måste vi ha. Ja, för fan, det känns konstigt att vara här igen alltså. När man inte har varit här på två år. Jag skulle hämta vår såna biljetter och kuvert, ja, och jag gick i fel entré, så ja, länge sedan var det jag var. Ja, men när vi kommer hit igen någon gång. Gör det. Ja. Lycka till. Tack. Där är han. Tja. Tja. Så här blankt ut. Vi har inte börjat det. Nej, det är så det ska vara. Vi var här med 9 och han kontrollerade alla. Och den var fin. Kolla det träet där inne. Jävlar. Jävlar. Fy fan. Ja, det finns lite att putsa på den alltså. Jävlar. En sån här man ska bygga istället. Så det här är sjukt. Det här är liksom en bil som, den finns inte den här bilen. Det här har PG byggt själv. Och den har blivit utsedd till, vad blir det nu, Sveriges finaste bil eller Sveriges vackraste bil. Jag kommer inte ihåg vad priset heter, men det här är det här på en helt annan nivå. Alltså fy fan. SR till motor. Shit alltså. Åh jävlar. Alltså det växelspaken. Ja. Det ser ut som den i Jurassic Park. Den som han har på käppen. Han som går under som byggde Jurassic Park. Du har inte sett Jurassic Park. Nej. Ni som vet, nej, ni vet. Det, han som byggde Jurassic Park. Han hade en sån här käpp han gick under med. Det är svettigt eller? Så jävla, men du har jacka på. Ja, jag vet. Jag ska ta mig som avsänd. men han hade ju en sån bärnsten på käppen som han gick med. Det ser ut som den. Nu är vi i X-hallen. Eller på väg in. Se vad här. Kolla en lamm. Lambo i X-hallen, det har typ inte hänt innan. Jävlar. Vad ska vi då? Ja, Jonnys Criseda. Fast han är nog inte här. Det är han som jag köpte BB:n av. Där är Caroline. Ja, just det. Fan Stoffe, du kom hit alltså. Det blir fett med taket. Men du är inte här, jävla slikare. Ja, men det blir bra. Lite fliksad kåpa och grejer. Där är du ju för fan. Johans Fiat med en jävligt fet. Den är lika bred som den är lång. Så jävla kul. Dit måste vi någon gång äta. Vi ska käka på Mr. Mango någon gång. Här har ni Anders Kåsa som den filmade vi på vägen hit. Så jävla kul. Nu går vi in i A-hallen. Och kollar vad som är här. Kolla han. Tjena, vad är läget? Det är ägaren till Elka till mig, tjena. Vi står. Ja. Här var det ju rätt tomt fortfarande. Faktiskt. Kolla, där sitter han och putsar.
Går det bra, eller? Förlåt. Jag var bara tvungen. Han går inte på trailern när han är full bredd. Jaha, jag trodde du lagade grejen. Vi måste ju sätta ihop den här lite. Ja, ja. Grabbarna, nu ska jag... Hej. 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 Hur mycket kan du... Så att folk ser att du tar det lugnt också. Nu ska vi filma Totte, för nu kommer Totte med golfen. Vi går här. Hallå? Hallå? Hallå, hur känns detta? Trångbut. Ja, jag ser det. Det är lite tajt här. Ja, så fick jag punktering på vägen upp med. Nej. Fan, jag trodde du hade flikat speglarna först, men det var regn. Jag bara, fan är det nu? Jo. Det funkar 50 minuter härifrån. Ah, fy fan. Men ingen explosion i alla fall? Nej, det är en ventil. Så jag körde en mil på punktering. Men du har ju lite erfarenhet av det. Ja, jag är rutinerad punkterare. Ja, fy fan. Har du varit ihop allt nu då? Hur många dagar hade du på dig? 4 dagar? Nej, 3. 3 dagar? Ja, men det är gott om tid. Ja. Nej, det var bara lådan. Ja, bara lådan. Ja, precis. Basar. Har du byggt något mer där bak? Nej. Vänta, nej. Jag ska bara in med mer ström, men jag har en kamera där sen. Ja. Så där finns inte mycket mer jag kan göra. Hon ville testlyssna sen. Ja, man får, nej, just det, man får inte spela här inne. Fan. Men idag kan man väl spela lite? 5 decibel, en fejk. Du vill ju knappt vara här nu, du kan ju åka hem igen. Ja, ställ bilen och åka hem. Jag kan sitta på hotell. Ja, exakt. Be om en demo. Hoppa in så ska jag kräma på. Men inte så högt. Hur läget? Gitt. Ska vi gå bort till Autoglim? Ja. Är det något färdigt snyggt bilar? Ja, den var jävligt fin. Vi såg den, jag tror det var den vi såg ute innan med. Ja. Polandes, ja. Nej. Inte än. Går det bra nu? Filma han. Ja, för jävligt. Här ska vi kan gå småintervjua folk här nu, fast jag är jättetrött i huvudet. Hej, vem har vi här? Nej! Nej. Nu redan? Ja, okay. Ja. Nej, men alltså inte något seriöst. Det är vlogg här bara. Okej, okay. Nu eller? Ja. Hej! Nej, men inte mig, din jävel. Nej, men vi måste berätta vad som står här. Vad är det i Autoglims monter? Det är min Audi A3 Sportback. Ja, ja. Mm. Den är lila. Den är lila och svart. Lila och svart. Med blåa flex, säg. Ja, det ska vara lila flex, men de... Blå-lila då? Ja, blå-lila, ja, är de. Ja, ja, det ser bra ut. Ja. Mm. Och nya fälgar. Så jävla ovan vid det här med myggor. Alltså, man får ju tänka... Jaha. Tar man den på sig så bara, när med kameran är där, bara, ja just det, folk hör ju fortfarande vad jag säger. Ja, men ja, nya fälgar. Mm. De är coola med de här vingarna där bak. De är coola. Ja. Mm. Sånt spontaninköp. Ja, men det blir ballt. Ja, men det blev bättre. Det är nog lite ensam om, tror jag. Ja, mm. Vi kom fram till att vi var nog det. Mm. Det är kul. Mm. Roligt. Välkommen till Skåne. Ja, det känns nästan som det. Vad läget? Det är bra. Vad har vi kan skaka hand. Vad har vi här? Det är en PV542. Den har vi sett innan. Den är jävligt fin. Tack så mycket. Blank igen. Tack. Ja, det ser bra ut. Ja, jag är nöjd. Det är bra. Vi fixar och färgar igen i den sista. Så det ska vara. Ja. Ja. Är det något nytt gjort detta året? Eller nytt putsat kanske detta året, kan man ska säga. Nymålad motor. Nymålad motor. Växellåda. Ja. Botten. Ja. Instrumentering och sånt är nymålat. Mycket små detaljer. Mm. Den är ju en av Sveriges finaste PV, måste det vara. Ja, det är möjligt. Nej, men det måste det vara. Ja, den är fin. Ja, den är jättefin. Ska vi kolla nästa japanare här borta då? Ja. Klar push på. Ja, det är samma. Hej, nu kommer jag stå. Nu är det intervju. Vad har vi här? Min bil. Ja, det, ja, okej. Okay. Det är Elinors bil, alltså ni vet. Ja, just det. Ja,
Det är min bil. Ja. Vad har du gjort för nytt på den detta året? Vi har lagt till takvinge. Just det, det kan vi kolla på. Just det. Ja. Men den, jag tror aldrig jag har sett den. Eller har jag det? Alltså på en annan Impreza innan. Du har sett dem på 0607. Jaha. Eller 06. Jaha, sitter den där? Och... Ja, det sitter original på den. Jaha. Ja. Vad konstigt att man aldrig har tänkt på det, mm. Eller så. Ja. Den jävla dashen här, eller den, har du inte haft innan här? Jo, nej, alltså jo, det hade jag sett lite förra året. Ja, men jag har inte sett bilen nej, du, på nej. Två. Nej, det var ju inte på Valle. Nej. Nej, men den satt ju dit 2020. Ja, just det. Så blev det ju inget 2020. Nej. Alltså, vi satt in nya stolar. Nya stolar, man. Sådana Alcantara. Ja. Mysigt. Mysigt. Ljudet vet jag inte om du har sett. Nej, det har vi nog inte heller sett. Ja, ljud också. Ja. Ja. Nu har du snart gjort allt. Ja. Vad är nästa steg? Säg det. Luftfjädring. Nej, det är inte luft. Jag tycker inte det ska vara det på så bra. Nej, det är sant. Men det är användarvänliga bilar. Ska det vara. Men det blev inte så mycket mer. Jag är ganska nöjd. Mm. Faktiskt. Ja, ser blankt ut här också. Ja. Som vanligt. Som vanligt. Ja, ja men gud. Jag vet inte om de blåsat. Nej, jag såg någon bild att du grejade med det. Ja. Nya mattor med. Ja, ja. Jag har sytt den jävla kanten själv. Den kan, har du sytt den själv? Ja, jag har sytt den. Åh, jävlar. Det är inte jättejobbigt. Jo, ja. Jag har gjort dem. Så du, nej, fan vad synd. Jag tänkte att jag skulle lämna mina mattor till mig, inte dig då? Nej. Nej, okej. Okay. Micke ville ha likadant jag sa. Nej, glöm det. Okej. Ja, men nice. Det kul med mycket sådana små detaljer. Ja. Personliga grejer. Jag är ganska nöjd nu. Mm. Är den färdig nu då? Jag vet inte heller om du har sett. Jo, det tror jag. Eller? De satt vi också på för inför 2020. Ja, jag kan inte sett dem, men jag har sett dem på bild. Ja, så de satt vi också dit. Mm. Men är den färdig nu då? Ja. Är den nu? Jag tror det. Okej. Okay. Eller det vet man aldrig. Nej. Blir man någon gång färdig? Nej, jag vet inte. Jag säger att minin är färdig efter nästa vinter. Men, nej, vi får se. Du hittar alltid någonting du vill göra. Men jag vill inte det. Jag vill vara färdig nu. Det hade varit skönt att vara färdig. Ja, nästa bil istället. Mm. Nej, nu går vi någon annanstans. Vi går och äter, tror jag. Det känns som att det behövs nu. Gör det. Ja. Tack för snacket. Vi ses imorgon. Det gör vi. Ja. Ha det gött. Detsamma. Ha det gött. Ska vi stå här med Johan. Hej. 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 Är det stressigt? Lite smått faktiskt. Okej. Är du trött? Ja. Ja. Det är jag. Fruktansvärt. Varför det? Du har inte byggt någonting. Har inte jag byggt någonting? Ja, men inte bil. Nej. Men jag har jobbat. Ja, okej då. Ja, men du är duktig. Men det blir bra detta. Jävlar. Större monter detta året. Ja, 7 meter plus. Mm. Gött. Ja, men vi kommer hit i morgon när det är färdigbyggt då. Ja, det känns ju bättre. Det är inte så här kaos. Ja, när du har sovit lite. Ja, hej då. Var ställde jag den? Här. Ja, men det har jag ju fan blivit. Det var ju länge sedan. Ja, exakt. Det var faktiskt länge sedan. Det blir jag ju efter jag gick in i väggen, tror jag. Jag tappade lite av hjärnan, det känns som. Ja. Faktiskt. Det är så kan du fan då. Ja, men jag tror det. Nu har vi spanat in vårt pressrum, tänkte jag säga. Men det är inte bara vårt. Det är lite andra folks också. Men här kan man vara. När man har ett sånt. Så detta är med en av fördelarna. Här är pressrum, stolar, bord. Man kan ta lite kakor. Lite kaffe. Te tror jag man finns, typ. Ett sånt. Mjölk. Vatten. Så... Det är här ni kommer hitta oss. Nej, det är väl inte riktigt planen, men det kan vara rätt skönt att vara här ibland. Så nu har vi rebootat oss lite, käkat lite, vilat lite. Så nu ska vi ner och slåss igen. Jävlar. Kolla Sampas blåa caddy i baronen. Ja, vad fett. Den blir bra. Jävlar. Det har hänt lite grejer här. Det ser lite annorlunda ut. Lite mer. Ja, det blir ju det. Det är inte så mycket lastutrymme längre. Jo, där emellan. Men. Du kan ju fan ställa en kasse mat i varje låda här. Men då är det lugnt ju. Ja. Är du nöjd då? Är du nöjd då? Ja. Ja, kan jag tänka mig. Synd att man inte får lyssna här inne. Jävlar, ja. Det blir grymt. Det är lite stånd då. Åh, jävlar. Filmar de jävla slutstegen, eller? Mm. De är lite rejäla.
Du ska se denna bilen under till. Allting är lackat och renoverat. Så allting är det så som du ser utsidan nu. Det är typ hela undersidan också. Så allting är lackat och uppfärdat. Här Mattias. Gamla. Jaha, han har byggt ner innertaket typ. Det var lite kul. Faktiskt. Ja. Sen här har han byggt en låda som man kan dra ut. Det blir jävligt kul till. Tjena! Hej, hej! SJs regionaltåg 594 anländer snart till Skåne. En tejp lite så. De är lite lagom. 24 tummar. Kan du komma med dina 19 tummar? Ja, ju. Men de är stora. Karina. Vi lepa på Instagram. Alla som följer Vi lepa vet ju hur det brukar spela med de byggena. Tjena! Fan jobba med dig nu då. Nej, så till Tota han får jobba. Ja, han dricker öl. Det är det jag är. Är du öl med? Ja. Nej. Fast man får inte dricka, det är bara på mässdagarna va? Då får man inte dricka. Jag vet inte. Jag vet inte. Det är en sån info jag, way far. Men det var ju som han på... Han gick ju alltid varje Elmia med en kolabok och så hade han tryckt ner en ölbok i den. Det kan du dricka. Alla visste ju om att det där är fan inte cola. Ja. Du ska putsa och grejer. Ja, har du gjort det? Ja. Jag har tråkat här. Och så har ja, lite snabbt och smidigt sådär. Ja, vi har bytt alla idag. Nu? Vad fan? Lila kabel med. Fakt. Det där är ju grejer. Vad fan är kamerajävlen då? Hallå, där. Är det det du har druckit på vägen hit? Det är därför du fick punka. Ja, en tysk från Polen. En tysk från Polen. Ja, men det är rätt. Ja, lördagen är lite ombyggd med. Ja, vad har du gjort nu då? Ja, när jag basar och... Vad är det? Men vad fan? Och... Men vad fan, det är bara... Är det bara två basar? Fyra? Två? Ja, bara två. Ja, men det är fyra. Ja. Ja, och du körde sex förra året. Ja, ja nu har du gått... Ja, jag tänkte säga det, du har gått upp ett steg nu. Du? Va? Nej, du var fan spelmult då. Ja, den träffen när jag tappade min plånbok. Nej. Nej. När var det? Jag hittade den nu i alla fall. Du hittade nu, när var det då? Ja, det var förra året. Ja. Och det var den i bilen? Ja. I lådan? Nej, bakom där står den egentligen ska sitta. Jaha. Den var öppet in där. Ja. Och sen så den var bakom där. Åh oh, jävlar. Ja, ja okej. Okay. Fan vad jobbigt. Ja. Ja men det är skönt ju. Du hittar den här. Det här är grymt. Nu kommer jag och stör här. Ja. Du får vara med på film lite. Jag kom till jag på TikTok innan. Ja. Ja. Och nu står den ju fan här. Ja. Det är den värdig att göra tycker jag. Ja. Fan vad grym den är. Tack. Grymt jobbat. Tack. Det är lite annat än en inhoppad fas 2. Ja, lite. Hur kommer det sig att man får för sig att göra något sånt här då? Jag vet inte. Jag började att göra lite förra vintern. Ja. Vintern, men ja. Var det inte riktigt när så höjde lite mer. Men det känns nästan som att du har tagit inspiration från USA, alla truckar därifrån. Ja, lite grann. Ja. Mycket belysning, mycket krom, ja. Stora grejer. Ja. Fräckt. Vad säger polarna om detta då, som kör vanliga A-traktorer? Nej, det är coolt. Ja. Fy fan. Ja, det blir riktigt kul. Ja. Riktigt kul. Ja, fan vad kul. Men det är kul att du visar vad man kan göra med en traktor då. Vi får gå fram och kolla här framme med. Åh, jävlar. Jävla kul. Vad säger polisen då? Jag vet inte. Du vet inte? Den blir färdig i natt. Ja, okej. Men va? Ja, det är inte så. Det är i så fall att den är väldigt bred. Ja. Det är typ det de kan klaga på. Annars är det egentligen inte så mycket väl. Nej. Ja. Hur är det att ligga och puttra i 30 med en sån här då? Jag vet inte, jag har inte kört. Nej, du har inte kört. Jag körde upp den bara lastbil. Du bara byggt. Ja. Du får putsa vidare. Ja. Det är så man ska göra med sin A-traktor istället ju.
Inte någon jävla sjöfört med inhoppad ruta och grejer. Fan, siolär, säger jag bara. Siolär. Den är med. Så jävla kul. Ser bra ut. Ja. Kolla på Kalles 740. Kalle han har... jävlar vad bra det blir. Kalle han har lackat upp hela motorutrymmet, rensat på alla kablar. Nu finns det fan inte mycket att bättra på denna bilen. Den är riktigt bra nu. Grymt, Kalle. Grymt. Caroline Saab / BMW. Den är jävligt kul. Den är clean. Fan, är det välkommen till beachen eller? Ja, fan vad gitt. Vi behöver folie, har du med dig eller? Om jag har med folie? Varför skulle jag ha med mig folie? Du kunde ju sagt det någon dag innan så hade jag ju kunnat lösa det. Nej, det är lite svårt. Ja, vi behöver folie tyvärr. Till? Vi ska foliera den, det går inte att ha den tyvärr. Det kan ni väl ha? Ja. Köp Swifi då, Biltema är ju fan nära. Det är ja. Fan, ser rörigt ut här. Det är lite roligt. Jävlar vad grymt det blir. Ja, det blir bra faktiskt. Du har flyttat upp hela jävla bakvagnen och grejer. Det var ett jävla projekt. Fy fan. Men vad gör man inte för? Ja, det är så jävla kul. Vad är, jaha, vad är planen med denna? Nej, eller vad är... Jag ska egentligen bara täcka in för det. Ja, okej. Det blir för jävla blött. Och ja, där. Ja. Smart. Mm. Smart. Men nu kommer det in massa vatten där ändå. Så ja. Jobbigt. Tolka det lite. Det är ingen brukis. Nej, det är inte fullt. Nej, fan vad kul. Hur känns det att gå från en Golf till detta då? Det är ju lite annorlunda. Ja, lite större. Lite större, det tar ju lite, allting är lite jobbigt. Nej, det var kul att testa. Ja, fy fan. Åh, oh, jävlar. Den ligger fan på backen. Vilken är lägst nu då? Denna eller Golf? Ja, det är sjukt. Den är fortfarande lägst. Den är det? Ja. Och då har jag ändå som sagt luftfjädern. Men denna är en krångligare att köra ändå. Ja. Hjälper inte med luft. Nej. Ja. Det lär inte vara billigt nu med dagens bränslepriser. Det var lite därför jag ville ha den här drickan för jävligt eller så. Annars det gick inte med den här. Nej. Den var ju hemsk. Nej, det var skitkult. Ja, fan. Riktigt ballt. Kul att du uppskattar. Ja, det kan väl inte göra något annat, tror jag. Det. Gött. Alltså, än så länge så är det här det fetaste på hela mässan. Fy fan. En Golf-tvåa med... Alltså jag vet inte om det är något custom kit eller om det är rigor. Rigor gjorde ju något liknande breddningskit till. Alltså fy fan. Det här är det fetaste. Det här är riktigt sjukt. Den har typ samma breddning som en så här Renault 5 Turbo eller Peugeot 205 GTI eller vad fan de heter. Det är typ samma stuk på breddningen. Fan vad cool. Det här är coolt. Det här är riktigt häftigt. Vad är det för motor då? En VR6-motor ser det nästan ut. Vad det ser ut som det är på insuget i alla fall. Jag vill inte hoppa in här nu, men... Jag tror det är en turbomatad VR6-motor. Fy fan vad kul. Här har vi faktiskt en polare till mig från Kristianstad. Johan Balsberg. Han har vunnit... Sveriges häftigaste Volvo på Vallåker. Alltså det här är riktigt bra. Det här är riktigt bra. Försök hitta något blankare än detta. Det här är puts alltså. Det är fan vad kul. Och sen där borta, där har ni hans fassas också Amazon fast kombi. Riktigt fina Amazoner alltså. Ja, det är kul. Riktigt kul. Sånt gillar vi. Ja, nu är vi nere i D-hallen. Det här är inte min hemmaplan riktigt. Mycket jänkare. Mycket coola bilar, men
inte riktigt där jag känner mig hemma. Det här är kul. Detta är från mina hemtrakter. Sierkebach, DP Porsche. De byggde de här Porscherna på 80-talet i Hässleholm faktiskt. Det är jävligt häftigt. Ja, det är kul att se sådana. Oh, massa bilar. Ja, oh, Hot Wheels. Det här är kul. Ja, ni kommer nog att hitta mig här sen alltså. För här kommer jag nog handla. Fritt var 6 stycken, 100 kronor. Jag kommer handla här. 600 spänn. Mm, det är fan skitbilligt. Med vem? Med vem? Ja, det är fan billigt. 600 spänn. Får man välja med vem du? Det lät inte bra heller. Eller? Att man är gratis. Ja, men här kommer ni nu hitta mig imorgon innan öppning skulle jag tippa på. Här. Det är lagom annars. En hel jävla box. Det kostar den då. Jättemycket pengar sagt. Jävla stora grejer. Den har jag bara sett på bilder. Det går, den får knappt med plats på kameran ens. Jävlar, vad är detta för skapelse? Det här ser konstigt ut. Vad är den? En mörsa? Va? Jaha, vi är ju för fan i Järrel spontan nu. Det är därför det är såna galna grejer. Det fattade inte jag. Där är ju Stevens automobile. Jävlar. Det här. Helt plötsligt ser det inte ut som att man är i Sverige längre. Fan vad konstiga grejer alltså. Så jävla coolt. Ja, som sagt, välkommen in i en BMW 7-serie. Fast ändå inte. Se på fan. Jag kommer på plats nu. Fan vad coolt det blir. Ja, men det var jävligt kul. Vi bara vloggar nu. Mogges Ford Focus som han har byggt i A-traktor med massa djur i. Den kan vi nog kolla mer på imorgon här kanske. Bra, A-traktor. Kul. Jävlar. Shit. Tre där inne. Mogge han har blivit 15 igen och byggt EPA. Ja, just det. Ja. Ja, det är sant. Vad fan är det där att putsa? Bil nummer 26 blir en EPA på Elmia. Bil nummer 26 blir en EPA. Ja. Jag tror att det är bil nummer 26 jag har på Elmia och då blir det en EPA-traktor. Ja. Och vad sa du? Att man kan få köpa den här bilen på plats? Den här ska man sälja på måndag. Ja. Det är aktier som pågår. Jag kommer lägga ut på Instagram imorgon. Ja. Och så jag får skicka ett sms till mig med bud. Mm. Så kan vi uppdatera mitt Instagram-inlägg hela helgen. Högsta budet på måndag klockan 2 för att köpa bilen. 75 000 är utgångspris. Och sen så lägger ingen bud så har de gått miste om vi ville sagt det. Jävla synd att ni ser detta nu när bilen är såld. Men ja, det är kul. Ja, det var en liten grej. Det var faktiskt via Vels idé att de ville ha en traktor i montern. Ja. Så frågade jag ville bygga en sån. Mm. Så ja, kan väl göra det. Kul. Lite samma färgtema som på Eriksåtan. Ja. Du har börjat göra mycket blått nu. Den är helt annan blå. Ja, jo, men blått och vitt i alla fall. Ja. Kameran är kändor. Men det har blivit mycket blått nu. Ja, jag älskar blått. Finns inget snyggare. Jo, kändor. Ja, precis. Du var alltid kändorått innan. Denna bil har jag faktiskt haft på Elmia innan, för 10 år sedan. Är det det? Ja. För det var det jag tänkte jag när... 2011 byggde jag Sofokusen och ställde upp 2012. Det var denna som har varit hos Kronofogdens auktion och grejer. Så jag köpte tillbaka denna efter 10 år. För det var det jag tänkte när jag såg det på Maritza, så deras film. Men jag bara, fan, undrar om inte det är... Egentligen så är det inte exakt. Jag köpte tillbaka den bilen. Ja. Men med rasad motor och koppling och allt Så jag köpte en reservdelsbil och flyttade över grejerna. Okay. Sen märkte jag att den har gått 24 000 mil den andra. Mm. Den har gått 13. Okay. Och mycket bättre skick. Mm. Så vi flyttade alla grejerna från den. Eller alla, det var inte mycket. Dörrar, skärm, allting är löst. Så vi bara skärmbrädningen bak. Var står Camaro? Vi började på den i januari. Ja. Jag står i Emas monter och Camaro.
Ajax-sorten är ju färdig sedan innan, så den står jävligt ace. Så detta är... Det är skönt, du har haft en lugn vinter då ju. Ja, inte riktigt. Jag bygger karett med samtidigt. Ja, just det. Men valde inte att bli färdig med detta år. Ja, just det. Den skulle ju bli klar, ja. Ja, men jag ansåg att det har spåret rör där. Ja, okej. Okay, okay. Kan det göra det? Ja. Okej. Okay. Motorrummet har jag lackat. Det ligger volymöter i karetten. Mm. Och motorrummet är lackat och det blir så jävla snyggt. Och då kan du stoppa ner motor som inte är... Nej, det är klart. Då ska allting vara... Motorn strippad helt och hållet, så vi ska lacka. Ja. Ja. Och Volvo Akila säger att det ska vara rödblock, det ska vara rödblock. Ja. Men Morgan säger att det ska vara candy-rödblock. Så vi kommer att lacka motorn. Ja, det är klart du ska göra det. Så det är guldfärgat motor med candy-röda motor. Ja, det är klart du ska göra det. Fan vad kul. Det blir bra. Ja, så den kommer ut nästa. Ska den gå bra med då? Ja, den går redan rätt bra. Ja. 300 hästar kadett. Jag är sunn, har du kört i Osby? Ja, du, förresten, ska vi säga det med? Du? Alla som kollar min kanal, ja. de kan ju få spekulera nu, för alla tror att du och jag är ovän. För att du inte har varit med på mina filmer på senaste tiden. Ja, tydligen är vi där. Nej, men jag har försökt förklara att vi bor 4 timmar. Ja, exakt. Nej, så nu vet ni det. Mogge är här nu. Ja. Nej, det är bra. Det är bra. Helt rätt. Nej. Melissas Audi TT är på plats. Som är breddad. Det blir med jävligt bra faktiskt. Riktigt bra. Vi sätter hennes lyktor. Kul. Det har hon haft innan också. Sluta skryt nu. Jävligt kul monter faktiskt. Det måste jag faktiskt säga. Det här var skitkult. Big up till Chemical guys. Det tycker jag. Det här var kult. Ja, men det var det jag tänkte. Kommer Kindvall med sin V70. Det är lite tajt då. Här har vi en av två stycken MK5 som kommer att stå inne på mässan. Mig vetligen i alla fall. Här har vi Jaris MK5. Livela. Så jävla cool. Inte breddad, men jävligt fräsch. Ja, den är skitsnygg. Det är inte alla bilar som har tänder. Nej, inte ofta man borstar tänderna på bilen innan man ställer ut den, men ibland måste det ske. Det var du som borstar tänderna. Det enda som saknas är trollnäsan. Ja, just det. Men ja. Man hinner inte allt. Nej. Vill du köra en intervju imorgon eller? Det kan vi göra. Ja. I soffan gången. Ska vi ha ananas denna gången också? Vi har faktiskt köpt en ananas. Och ni har det? Nej. Nej, ni har inte gjort det. Vi har köpt en jävla massa godis istället. Ja, men det är bra. Ni brukar alltid ha en mysig monter. Ja, jag har dubbla soffor i alla fall. Dubbla soffor. Mm, men det låter bra. Byggt en till. Då är det hit man ska komma när man ska sitta och chilla då. Mm, och äta godis. Ja, äta godis och chilla. Men då kommer vi hit imorgon. Jo, varmt välkomna. Så får ni... Ni har precis landat så ni får putsa och greja och jag är inte avundsjuk. Nej. Det är den där delen man gärna tycker. Lycka till. Ja, tack så mycket. Ha det gott. Är du trött? Jag vill hem. Vill du hem? jag är lite trött. Vi ska hem till Prefs. Prefs hem. Ja. Först, nu ska vi... Alltså nu har ni ju fan fått en film från morgon till kväll tänkte jag säga. Nästan. Men nu ska vi till Jensens. Här i Jönköping. Och käka med Autoglym-gänget. Och sen ska vi till Prefs. Det blir rätt sent faktiskt. Ja. Ja, men... kolla, där är Piers GT86. Där. Boom. Nej, så men jag tror inte vi filmar någonting på restaurangen. Utan nästa gång ni hör någonting från oss så är vi nog hos Prefs, tror jag. Så vi ses hos Prefs. Där är lupen! Nu är vi hos Prefs. Vi har bokat sviten. Ja. I Prefs house. Svit innebär egen madrass. Hej! Ja, säljer man av allting så man slipper flytta skit och så. Ja, men det är bättre än att sova på gatan. Eller sova bil. Sova lupen. Sova lupen kan vi inte göra. Eller ni. Det hade varit mysigt. Vill du tagga din för imorgon, Puss? Jajamän. Du ska komma in på mässan innan de öppnar. Jajamän. Och Den kommer ni se jättelångt i efterhand, men... Ja, precis. Men det kommer bli en live i alla fall, men det kommer ni som sagt inte se. Det har ni redan sett när ni kollar på detta. Förmodligen. Ja.
Ja, är vi taggade på att gå upp tidigt, Mona? Ja, just det, du är ju så gammal. Så du är ju van vid att gå upp tidigt. Jag ställde ju klockan på 4:45 idag, så det... Ja, fy fan. Vi kommer vara trötta i alla fall. Mm, går det bra? Ja, lite kontaktproblem bara, men det funkar. Ja, det vet du inte ännu. Ja, men det blir bra. Okej. Okay. Du har köpt en som inte funkar. Ja, men... Vill du trycka på knappen, eller? Ja, det är ju en jävla spak. Va? Men jävla. Det blir bara luft på mitten med blickar så som en jävla banan. Vi ses som om bitti då, eller? Nej, men det gör vi. Ja. Och då tänker jag att då börjar min blogg också. Ja. Som ni också förmodligen kommer att se er efteråt. Ja, skitsamt. Det är bara att du förbereder dem. För att du säljer in det redan. Det är klart. Du säljer in det efteråt. Ja. Ja, det är smart. Jag säljer in det före, fast det blir det efter. Det beror på när jag släpper denna. Det är sant. Om jag släpper denna före dig, så har du sålt in det bra. Nej, men precis. Ja. Men jag brukar ju dock... Jag brukar vara jävligt snabb när det kommer till biltrafikvideos. Ja, det här kan ju... Jag brukar släppa dagen efter. Ja, det kan ju inte jag, för att jag har ingen dator. Ja, nej. Nej, för helvete. Ja, vi ses småvittig då. Jajamän. Ja. Men så gott. Ja. Ja. Som vi själva är också som människor. Mm, man ska bygga en bil som speglar sig själv. Ja, men så får du faktiskt. Vara.